Ja, nu står vi i ett blandat gran- och Douglasbestånd här någonstans i Skåne tillsammans med Fredrik som jobbar som planläggare på Södra. Och det här är bland det häftigaste du har varit i, Fredrik. Ja, i Sverige så är det väldigt bra. Vi är alltså ett 75-årigt bestånd. Jag har mätt upp grundligt det här vid mellan 50 och 65. Och övre höjden i beståndet ligger en bra bit över 40. Med topp på 42. Hur många kubik? Och i planen har jag skrivit 925 i det här beståndet. Det är ju lögn att hitta en tabell som fungerar i sånt här. För man får interpolera både höjdledes och grundytterledes. Så att det är bästa bedömning som kommer fram till den volymen. Men den bästa grundytan i beståndet här är en bra bit över 1000 kubikmeter. Upp mot 1100 med skulle jag kunna tänka mig. Nej, det är fantastiskt. Det är magnifikt att komma in här. Det är en slående skillnad när man ser det på lite avstånd från vägen och när man kommer in i beståndet. Det är ju, ja, man ser inte hur grova de är, men helt plötsligt så är det 50-60 cm träna. Och det är långt som 17. Det är bra kvalitet. Mm. Vad händer med det här beståndet? Hur gammalt är det? Det var 75 år. Är det. Det är ju moget för att avverkas. Sen om det tas alltihopa eller om Douglasen får växa kvar, det vet jag inte. Det ska finnas avsättning för Douglasen också i den dimensionen just för tillfället för att det ska vara lönsamt. Mm.